Så där då har vi virkat alla bladen runt om. Och det blev 7 stycken blomblad. Sen går det ju självklart att göra flera blad om man vill det. Det är bara att göra fler stolpar när vi börjar. Eller färre stolpar om man vill ha färre blad. Men nu ska vi i alla fall förbereda då för att kunna sätta på nästa gång eller nästa varv med blomblad. Och då vänder vi på arbetet. Och så gör vi 3 stycken luftmaskor. Sen går vi ner emellan här. Och den som blir mellan blombladen. Så går vi in i den fasta masken som vi har gjort här. Och eller ja, det blir på de fasta maskorna som är på var sida om den här stolpen. Går vi in i dem och gör en fast maska. Sådär. Så blir det en båge här. Som vi sen kommer göra andra varvens blomblad i. Så 3 stycken luftmaskor. Och sen ner i de fasta maskorna som är på var sida om den här stolpen. Och plocka med oss och gör en fast maska. Och så gör vi så här hela varvet runt. Och sen klipper vi av och byter färg. Eller jag ska byta färg. Den här ljusblå då. Annars så kan man ju fortsätta med samma färg om man vill ha det helt enfärgat. Men jag tänkte att jag ska visa hur det blir när man byter färg. Så fortsätter jag så här runt om så att det blir ugglor bakom varje blomblad. Och sen så fortsätter vi med hur vi byter färg. Eller börjar på nästa varv med blomblad.